Till en ny gravidvecka för vecka. Den här veckan ska vi prata om gravidvecka 38. Och gravidvecka 38 har för mig varit väldigt bra ändå. Förutom att nätterna är väldigt, väldigt kämpiga. Jag berättade för er förra veckan att jag började fått förvärkar. Och det är i princip varje dag nu. Eller alltså av gravidvecka 38 så har typ 5 av 7 nätter varit kämpiga. Och de andra 2 nätterna har ändå fått sovit relativt mycket. Varje natt nu så har jag som en liksom rutin typ att jag sover med vetekudde som ligger, för jag ligger på sidan när jag sover, och då ligger den så här snett så att den halva ligger fram och halva ligger bak på ryggen, för att jag känner av förvärkar både långt ner i ryggen och långt ner fram på, tänker som mensvärk, molande mensvärk liksom. Och det blir ju ganska jobbigt, för att nätterna behöver man typ för att sova, för att vila upp sig inför förlossningen och bara för att få sova. För man blir ju ganska trött av att vara gravid, och speciellt när det är ganska tungt, för jag har ju gått upp ganska så mycket kilo också. Och tänker på att man går och bär en bebis som väger ungefär 2,5-3 kilo, och då blir det ju ganska så, ganska så jobbigt såklart, och då behöver man den vila man kan få. Och då blir det lite jobbigt när man typ sover en timme, vaknar, sen när man vaknar i 20 minuter, sen somnar man i 2 timmar igen och sen vaknar man. Och så håller man på sådär. Och jag blir väldigt, väldigt kissnödig nu också, så varje gång jag vaknar i princip så måste jag gå upp och kissa också. Man känner att hon ligger väldigt långt ner och trycker och snart ska komma ut, för att man känner det på att man måste gå och kissa hela tiden. Huvudvärken har varit typ densamma den här veckan. Den kommer att gå lite. Främst så tycker jag att på morgnarna, typ efter att jag ätit frukost fram till typ lunchtid ungefär, där är huvudvärken som jobbigast, och sen så kan den komma och gå lite under dagen. Spelar ingen roll om jag dricker extra mycket, alltså det finns ingenting jag kan göra som får den att gå över. Mitt psykiska mående den här veckan är samma som tidigare. Jag tycker att jag fortsätter känna mig stabil, jag mår bra, jag är glad, förutom att det är väldigt tungt nu och jag vill bara att hon ska komma ut. Jag försöker hålla mig sysselsatt varje dag, för att man känner att det är nära hon skulle kunna komma nu. Men samtidigt så skulle jag lika gärna kunna gå i en månad till. Och därför så försöker jag hålla mig sysselsatt så att jag inte bara går och väntar, utan så att jag faktiskt gör grejer om dagarna också. Så att jag inte liksom blir för uttråkad, om man säger så. Och också för att det är mycket gravidkrämpor så här på slutet. Och då tycker jag att det är viktigt att man har kvar sina intressen och att man liksom ändå försöker göra saker för att typ tänka på något annat. Inget speciellt sådär som jag är sugen på den här veckan. Jag var ganska så här sockersugen när det gäller dricka. Alltså jag tröttnar typ på att dricka vatten. Jag är ganska sugen på läsk och så. Jag vet att man kanske inte ska dricka för mycket läsk, för man ska ändå tänka på att det jag stoppar i mig får bebisen i sig och lite så. Men samtidigt så har jag känt att jag behövt ganska så mycket energi, så jag ändå kunde liksom unnat mig ett glas cola. Alltså typ så. Och jag tänker också så här, nu på slutet, det är kämpigt och det gäller bara att ta sig igenom dagarna. Och speciellt jag som har ganska mycket krämpor och sådär nu, så tycker jag att då är det bara liksom att leva på, kämpa på, och tänk inte så mycket. Alltså bara lev vidare i vardagen, eller vad man ska säga. Den här veckan så har vi haft ett barnmorskebesök, och jag tycker att det är ganska så snabbt det här besöket om man jämför med de senaste. För senaste besöken så har vi pratat om allt ifrån förlossningen till om jag har några tankar på hur det ska bli efteråt. Är det någonting jag funderar på? Och sen så här, om jag har önskemål inför förlossningen, ska jag skriva förlossningsbrev, vill jag amma? Alltså sådana saker. Men det här besöket var egentligen, alltså jag fick intrycket av att det kändes som det sista besöket, för att vi gjorde de här vanliga kontrollerna, kom dit, jag lämnade urinprov, vi tog blodtryck, jag fick ett nytt papper faktiskt om vilken blodgrupp jag har som jag ska ha med mig till förlossningen. Och det är för att tydligen så kan det ändras mot slutet, så då ska man bara ha med sig en bekräftelse på att man har samma blodgrupp typ. Så jag fick ett nytt förlossningspapper, sen så mätte vi magen, vi lyssnade på hjärtat, alltså bebisens hjärtslag då.
Tog min vikt. Jag hade gått upp ännu mer i vikt. Pratade faktiskt om jag hade funderat någonting på vad jag vill ha för preventivmedel och om jag vill ha preventivmedel efter. Hur lång tid man brukar vänta innan man sätter in ett preventivmedel. Och även det besöket man ska göra, alltså den här återkontrollen eller efterkontrollen som man gör hos sin barnmorska. Det berättade hon också lite om hur det går till och ja, alltså lite praktiskt så. Mitt mått var också bra, det går åt rätt håll. Och sen så bebisens hjärtljud lät bra, hon hade hickar den här gången så att det var lite roligt att man fick liksom höra det typ. För man hörde liksom så här hjärtslagen och sen stannade de upp typ. Så här, alltså det blev som att det blev så här störning typ i hjärtljuden för att hon hickade. Och sen, ja, jag hade gått upp lite i vikt och det är inte så konstigt för man samlar på sig vätska så här mot slutet. Vilket jag tycker att jag känner för mina vader och brister och fötter har blivit jättestora. Vi pratade lite om att jag har haft mycket förvärkar och sådär och hur de har liksom sett ut. Hon berättade vad som är vanligt. Hur länge jag kan gå med det här, alltså, det var ju lite så här, lite funderingar kring de här förverkarna, för det är ju lite nytt som händer tycker jag. Det är ju någonting som man inte har känt förut. Och jag tycker att de har ändrat lite karaktär sen förra veckan. Jag tycker att den här veckan så har det varit mer som mensvärk och även att förverkarna går ner i ljumskarna. Det låter kanske jättekonstigt, men det trycker neråt och jag känner att det strålar hela vägen ner så här. Förra veckan så hade jag bara förvärkar under nätterna. Den här veckan så har jag haft dem på dagarna också. Så det är liksom, de är ju liksom aldrig regelbundna heller, utan det kan göra ont en stund så kan det släppa. Och sen så gör det ont igen. Eller så går det någon timme och sen känner jag av det igen. Alltså, så det är väldigt olika. Men jag fortsätter som jag gjort tidigare med värmekudde och att ta en varm dusch. Det är verkligen att rekommendera. Och speciellt att liksom ha duschstrålarna så här mot magen. För jag tycker att det blir jätteskönt. För när man får en sammandragning, eller jag upplever det så, att då blir det blir svårt att andas. Magen blir jättehård, det blir lite obehagligt. Man kan bli lite illamående. Och då tycker jag att det är så skönt. För det blir typ som att det bedövar lite när man får varmvatten på magen. Så det är faktiskt ett tips. Jag fortsätter att springa upp och kissa under nätterna väldigt mycket. Och jag känner typ så här, den här veckan, det här kommer låta jättekonstigt för er som inte är gravida. Ni som är gravida kan säkert relatera. Eller om ni har varit gravida kan ni säkert också relatera. Men har jag liksom hållit mig lite för länge för att kissa, då är det så här, alltså, då är det superbråttom att springa och kissa. För det känns typ som att man ska kissa på sig. Så väldigt kissnödig blir jag. Och det kan komma så här. Så att om vi säger att jag åker hemifrån. Och när jag är här så är jag inte alls kissnödig. Jag kissar precis innan jag ska åka. Men innan jag ens hinner komma fram dit jag ska. Så kan det vara så att jag är superkissnödig. Och måste springa och kissa på en gång. Det var så att jag i början av veckan tänkte. Har jag fått urinvägsinfektion typ. För att jag tänkte att så här stressigt. Och springa och kissa har det aldrig varit. Men det berättar min barnmorska för mig, det är ju inte konstigt. Tänk dig att hennes huvud ändå är ganska stort nu liksom, för hon är ju väldigt stor, att det ligger liksom och trycker och det trycker ju på allting som sitter just här. Och då är det inte så konstigt att jag kissar oftare, att jag blir, alltså blåsan kanske inte hinner bli full liksom när man verkligen måste kissa. Så ja, det är ju som det är och det är vanligt tydligen. Hon berättade även att om jag fortsätter ha mina förvärkar så tycker hon att jag ska ringa in till förlossningen för att eventuellt kunna komma in för att få en sovdos så att jag får sova en hel natt. För att man behöver verkligen den här vilan för att kunna orka med förlossningen när det väl sätter igång. Och jag tycker att det har blivit ganska så jobbigt. Så i slutet av den här veckan så har jag gråtit ganska mycket för att det är väldigt jobbigt. Alltså nu har jag haft de här förvärkarna i 2 veckor. Som har liksom ökat i styrka eller vad man ska säga. Och de har liksom förändrats lite och sådär. Och det kommer liksom inte igång. Men alltså samtidigt, jag är bara i vecka 38. Alltså det kan vara 2 veckor kvar. Men det sätter sig lite på psyket. Såhär, nej men gud, ska jag gå runt och ha sån här förverkar varje dag och natt i 2 till 4 veckor till. Det blir lite jobbigt och ja. Men det är bara att försöka tänka positivt. Jag försöker tänka att det är bra smärta. Jag kommer att få ut någonting jättebra av det. Det är värt det. Det är jättetufft nu. Men jag får jättebra support från alla runt omkring mig. Så det är bara att kämpa och stå ut. Så just nu så känner jag fortfarande
känner jag mig fortfarande ganska positiv och glad. Jag hoppas att jag gör det så att jag blir så här, jag orkar inte längre, typ så. Det är klart att man känner så under nätterna när man vaknar så många gånger. Och bara, jag orkar inte ha så här ont, kan inte bara dra igång på riktigt, liksom. Men det kommer ju när hon är redo, och när min kropp är redo, och när allting är redo. Allting står ju bara och väntar nu, alltså BB-väskan står och väntar, hennes väska står och väntar, babyskyddet står och väntar. Jag försöker faktiskt även varje dag att göra grejer hemma så att jag känner att om det är så att det skulle hända idag, känner jag mig redo att åka ifrån hemmet då och känner mig trygg med det. För jag är ju en sån här ordningsmänniska. Så jag vill liksom inte att det ska vara så här, när jag åker härifrån, att det är disk överallt, det ligger kläder överallt, det är oordning, det är ostädat, tvättkorgen är full, alltså ni vet, sådana saker. Så att jag försöker liksom hålla efter det hemma så att när det väl händer så känner jag mig trygg med det, liksom. Jag tänker att vi ska läsa i appen den här veckan som vanligt. Och då står det så här: barnet är nu cirka 48 cm långt och väger cirka 3 kilo i början av veckan och cirka 3,17 kilo i veckans slut. Graviditeten beräknas nu som fullgången. Barnet ökar snabbt i vikt och alla inre organ är färdigbildade. Om barnet ligger med stjärten eller fötterna neråt så erbjuds ofta yttre vändningsförsök. Hon är redo och graviditeten är fullgången. Det är så sjukt att jag har varit gravid så länge och det är så sjukt att den är klar. Jag tänkte faktiskt att jag ska visa magen, för det är någonting jag inte har gjort på länge, så får ni se hur den ser ut. Jag sätter det lite längre bort för jag har mini här, så jag vill inte liksom ställa mig i soffan. Men så här ser magen ut nu. Alltså det är mycket som har hänt och jag känner verkligen att den är stor. Men så här ser den ut nu. Nu ser ni inte jättebra ut som att jag inte står upp. Men den har verkligen sjunkit. Och det känns och det syns. Och ja, det märks på många sätt, kan jag säga. Glöm inte bort att jag även har en mamma-blogg. Där kan ni jättegärna gå in och läsa. För där skriver jag jättemycket om graviditeten, tankar. Hur ser jag kring amning? Alltså jag skriver väldigt, väldigt mycket. Och där får man följa mitt liv och hur mina dagar ser ut lite mer dag till dag. Och inte bara vecka till vecka. Och jag länkar min blogg ner i beskrivningen, så ni får väldigt gärna gå in och titta på den. Jag tänkte säga till er också redan nu att jag kommer göra en förlossningsberättelse, såklart. Jag har inte bestämt mig än om jag kommer filma någonting under förlossningen, utan det kommer jag ta där och då och se hur jag mår och beroende på hur allting går och sådär. Så det får vi se, så det är ingenting jag kan svara på än, men en förlossningsberättelse kommer jag göra, så jag kommer berätta om det. Men det var allt jag hade att berätta i den här gravidveckan för veckan. Förhoppningsvis ses vi nästa vecka också. Så att jag kan berätta om den gravidveckan också. Annars får ni ha det så himla bra, så ses vi. Puss och kram.